Det knackade lätt på Alex dörr. Det var Sara som undrade om hon ville med och fika. Det var inte första gången Sara frågade, men det var första gången Alex tackade ja. Det var dags för en paus från ältandet. Det skulle göra henne gott att sitta ner en stund med kollegorna. Hon förvånades över att hon tänkte så, i samma ögonblick som hon tackade ja. Hon hade verkligen förändrats sedan hon träffade Amina. Det satt ett tiotal personer vid bordet i rummet som både tjänstgjorde som kök och möteslokal. Myndigheten hade många fler medarbetare i korridorerna än så, men många, liksom Alex, ansåg sig inte ha tid att gå ifrån datorn och pappershögarna för sitt förmiddagsfika. Det gick ju att dricka kaffe samtidigt som man jobbade. Den unge ekonomen var på gott humör. Efter att ha haft en dejt dagen före, den hade uppenbarligen gått bra. Han och förskoleläraren hade ätit middag, men hade bestämt sig för att träffas igen. Hans öppenhet och frispråkighet roade kollegorna. Han berättade om hur nervös han varit kvällen innan och hur han råkat spilla vin på sin dejt och kalla henne för det hans förra dejt hette. Det kom fram att han varit på ett tiotal träffar genom sajten match.com. Och historierna om de misslyckade matchningarna var dråpliga. Förskoleläraren var annorlunda jämfört med de andra tjejerna han gått ut med, tyckte han. Hon verkade varm och jordnära. Och hade helt klart varit mycket mindre nervös än han själv när de träffades. Efter sin redogörelse och statusen på sitt kärleksliv vände han sig mot Alex som satt mitt emot honom vid bordet. Han sträckte fram sin hand mot henne och sa: "Ny medarbetare, ser jag." Samtidigt som han blinkade med vänstra ögat. Alex uppskattade inte skämtet, även om hon förstod att han bara skojade och ville vara vänlig. Humor var inte hennes starka sida. Hon visste inte hur hon skulle svara honom för att det skulle bli roligt och inte fel, men hon vågade försöka. "Jag förstår att du inte träffat mig förut. Jag jobbar här." Hennes svar uppfattades som roligt av kollegorna. De skrattade, han med. Situationen kändes väldigt ovanlig för Alex. "Ja, ja, Maria. Någon måste vara jobbets clown också." Han släppte henne inte, utan blev istället närgången. "Har du en man? Eller kille? Eller dejtar du också genom match eller något sånt?" "Jag? Ja. Var den frågan så himla konstig då? Vi jobbar i samma korridor, men vi vet inget om varandra egentligen." Nu kände sig Alex ordentligt generad. Det här var ännu jobbigare att svara på än hans förra utfall. "Nej", svarade hon bara kort. Ekonomen var en känslig kille med hjärtat på det rätta stället, så han förstod direkt att Alex inte ville prata mer om sitt privatliv. Han ställde en fråga, helt öppen, till dem som satt runt bordet istället. "Är det verkligen bara jag som varit i dejtingträsket här?" Flera kollegor tog vid och berättade hur de både lyckats och misslyckats att hitta någon vid nätet. Det slutade med att de gav ekonomen goda råd. Diskussionen blev åter livlig och rolig till Alex stora lättnad. När första kollegan reste sig från bordet för att gå och jobba igen gjorde Alex detsamma. Hon bestämde sig snabbt för att det där med att fika med arbetskamraterna var en engångshändelse. Hon kunde inte vara ärlig om sig själv med sina kollegor. Varför skulle hon då sätta sig ner med dem och försöka vara social? Nej, hon var innerligt trött på att ljuga och mörka sitt förflutna. På vägen till sitt tjänsterum bestämde hon sig för att berätta för Amina om sig själv kommande lördagskväll när barnen somnat. Förutsättningarna behövde vara de bästa. Tanken på det Alex skulle göra skrämde livet ur henne. Men det var nödvändigt.
om Amina nu bara kom tillbaka till Nacksta med vändande taxi.